Vi vill ha fullt fokus på dem som är till för att de ska få det stöd de behöver för att få en fungerande vardag. Vi gör nu våra utredningar mer strukturerat och systematiskt med ett starkare individfokus. Brukaren och de närstående blir också mer delaktiga. När vi arbetar kvalitetssäkert blir det mer rättssäkert och vi får mer likvärdiga bedömningar av våra brukares behov. Det blir också enklare för oss att göra utredningar och följa upp våra insatser. Målet är att våra 700 brukare ska kunna få ett ännu bättre och mer behovsanpassat stöd. Att de ska kunna påverka sin livssituation och få ett så bra liv som möjligt.